Företagsekonomi, det är ett ämne som karaktäriseras av att det har en stor bredd. Samtidigt så är det också ett ämne som du möter nästan dagligen. Ett exempel på det här, det är om du reser till Gotland på sommaren. Då är det inte osannolikt att du och dina vänner hittar en solig uteservering en eftermiddag. Ni slår ner, beställer någonting kallt att dricka. Runt omkring finns människor som pratar, skrattar, sorlar. Du hör musik som strömmar ur högtalarna. Just där och just då befinner du dig mitt i ett företagsekonomiskt sammanhang. För hur kommer det sig att du och dina vänner valde just den här krogen? Var det den plats den befann sig på? Eller var det sätt som uteserveringen var utformad på? Eller var det som så att de hade ett förmånligt erbjudande på kalla drycker fram till klockan 19 samma dag? Oavsett vilket så är det exempel på frågeställningar som det företagsekonomiska delområdet marknadsföring bland annat studerar. Men på den här krogen så sker också en massa ekonomiska transaktioner. Du och dina vänner ser givetvis till att göra rätt för er innan ni går därifrån och betalar för den mat, dryck och service som ni har fått, liksom övriga kroggäster. Och hur man får de här ekonomiska transaktionerna att på så gynnsamt sätt som möjligt påverka företaget. Ja, det är någonting som de företagsekonomiska delområdena finansiering, redovisning och ekonomistyrning bland annat studerar. På krogen så finns det personal också. Du möter någon som serverar, någon som står i baren och sen finns det någon som står i köket och lagar all den goda maten. Och varför gör de det? Ja, givetvis för att de har lön för det. Men det kanske också finns andra drivkrafter. Några av dem kanske helt enkelt tycker om att ge en god service. Medan andra ser det här som ett tillfälligt påhugg och har drömmar som sträcker sig långt bortom just den här säsongen. Oavsett vilket så påverkar det deras sätt att agera. Och i förlängningen också det företag som de jobbar på. Det här är frågeställningar som studeras i delområdet organisation och management. Det är den här vardagsanknytningen och den stora bredden som gör ämnet företagsekonomi så spännande att studera. Samtidigt finns det också ute i samhället stor efterfrågan på människor som har kunskaper kring det här. Jag heter Mattias Köster, lektor i företagsekonomi vid Högskolan på Gotland.